Vuxenläge. Ta bort kläderna från personens bröstkorg. Dra i det röda handtaget för att frigöra elektroderna. Se på bilderna på elektroderna. Sätt fast elektroderna på bar hud, precis så som det visas på bilderna. Tryck fast elektroderna ordentligt. Sätt fast elektroderna på bar hud, precis så som det visas. Rör inte personen. Analys pågår. Förbereder defibrillering. Rör inte personen. Tryck på blinkande knapp nu. Defibrillering levererad. Ge bröstkompressioner. Följ takten. Ena handloven ska vara mitt på bröstet. Den andra placeras ovanpå. Tryck ner hårt minst 5 cm. Gör 2 inblåsningar. 1, 2. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm. Gör 2 inblåsningar. 1, 2. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm. Gör 2 inblåsningar. 1, 2. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm. Gör 2 inblåsningar. 1, 2. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm. Gör 2 inblåsningar. 1, 2. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm. Stoppa bröstkompressionerna. Rör inte personen. Tryck på blinkande knapp nu. Defibrillering levererad. Återuppta bröstkompressionerna. Tryck ner hårt minst 5 cm.